Larmet om en villabrand på Turabyggevägen i Örkeljunga kom in strax före klockan 4 på fredagsmorgonen. När räddningstjänsten kom till platsen var huset helt övertänt. De två personer som befann sig i huset när det började brinna kunde själva ta sig ut. De fördes med ambulans till Helsingborgs lasarett med vad som verkar vara lindriga skador. Räddningstjänsten kunde inte rädda huset utan kommer att låta det brinna ner helt till grunden.